Det känns som att ta det här. Sen har vi någon här kan vi inte se det. Det känns som att ta det här.
lyckas så sätter bilen borta. Ja, med sida vid sida. Nu åsar vi upp på andra plats. Mm-hmm.
på en tredje då. Ja, och så två hjul han borta, Lasse Hagen. Och Storran åker in på innerplan. Han väljer att bryta det här, det är ingen bra dag. Jag tror jag lite bättre med framtiden. Dennis Mörkhagen.
vänsterkast samtidigt som Rivenäs kommer väldigt långt ut i tallkurvan. Men de sitter allihop på den här borten. Och det är på varvkåren. Och det är på varvkåren.
in i alternativet där. Tom Henriksen. Han hade då en jävla uppe på andra platsen. Nu har han fritt spår, men nu är det bara varvet kvar här. Det ska väl typ vändas mycket om du ska kunna hinna i fattningen. Yeah.
klarar inte att ta någon på en andra plats. Tommy Norgård på en andra, Bäck på en tredje, Storsved på en fjärde. Är de som går efter pärlband där, inte alls stått emellan bilarna. Ett litet misstag som Veronica Bäck gör där och Storsved uppe förbi direkt. Ja, då är han uppe på en tredje plats. Ett litet misstag, det är det enda som krävs just nu. Yeah.
Och så hoppas jag att jag får se er
Thank you.